Vi ska prata om det akademiska lärarskapets 8 dimensioner. Vad det innebär för lärare och hur man kan utvecklas i sitt akademiska lärarskap. Med mig har jag professor Max Scheja, välkommen. Tackar, tackar. Du och jag har under en höst för något år sedan drygt arbetat med många lärare vid Stockholms universitet genom workshops där vi med erfarna universitetslärare hade diskussioner om vad det kan innebära att vara lärare inom akademin. Och det här resulterade i att vi skapade 8 dimensioner av akademiskt lärarskap. Och de finns nu sammanfattade på en kub som vi har här framför oss. Det akademiska lärarskapets 8 dimensioner. Men skulle du vilja börja med att ge någon slags definition på vad kan vi mena med akademiskt lärarskap? Ja, vi har ju som sagt i samband med att vi också arbetat med de här frågorna haft möjlighet att skriva en text. Och ja, egentligen där kan man säga den texten då som är en rapport för Sveriges universitetslärare och forskare, SULF. Så introducerar vi akademiskt lärarskap som ett förhållningssätt där universitets- och högskolelärare systematiskt och kontinuerligt reflekterar över sitt eget lärarskap och dess inverkan på studenters lärande och också aktivt reflekterar över hur de kan utveckla sin pedagogiska praktik. Precis, och vi har ju också sett att det finns ett behov av att synliggöra hur man kan utvecklas, kanske från en grundläggande kompetens som akademisk lärare till hög kompetens och utmärkt kompetens. Så att vi har skapat som en trappa där man kan få syn på olika exempel på vad man gör på olika nivåer så att man kan få den här hjälpen att se vad man kan ta som nästa steg i utvecklingen av sitt akademiska lärarskap. Och vi tänker att vi kommer att referera till den här trappan lite grann som också finns på CULs webbsidor under akademiskt lärarskap. Men vi kommer gå igenom dimension för dimension och exemplifiera lite grann. Också med hänvisning till några av de inslag som presenterats på lärarkonferensen 2020 vid Stockholms universitet. Jag tänkte därför att vi ska börja med den första dimensionen här. Ämnesexpert och guide. Och ämnesexpert och guide, att vara det handlar om att man anpassar sin undervisning till rätt nivå, det vill säga studenternas nivå så att det blir begripligt för dem. Att man tar reda på vad studenterna tycker är svårt att lära sig och det är klart att det kan krävas en hel del erfarenhet att veta vad som är särskilt svårt i studenternas lärande om ett särskilt innehåll. Och därför kan man ju fråga sina kollegor kanske om man har mer erfarna kollegor eller man kan också prata med andra kollegor för att ta reda på är det samma saker som en studenter tycker är utmanande. Och att man då ger studenter stöd genom att få tillgång till resurser både i klassrummet, genom andra personer och situationer och naturligtvis genom internet och andra resurser som finns där ute. Jag tänkte att vi skulle börja med att lyssna på en lärare som har presenterat på lärarkonferensen om ett projekt där de har utvecklat en virtuella case inom juridikutbildningen. Det är Anneli Gunnestad som presenterar det här. Just. Det första vi gjorde var att be kursföreståndaren Åsa att hitta en lämplig frågeställning som man skulle kunna bygga det här caset runt. Så att hon tog fram ett kort scenario, ett handläggningsärende, en person som söker tillstånd att servera alkohol på en nyöppnad pub. Och utifrån det scenariot som hon hade ritat upp tog vi ett stort pappersark, en vit bordsduk helt enkelt. Och med hjälp av post-it-lappar började vi som pussla ihop ett scenario där olika delmoment, olika noder i det här caset markerades. Olika frågeställningar som vi ville belysa och också
några av de särskilda svårigheter som Åsa hade identifierat att studenterna vanligtvis brukar ha när det gäller kunskaperna om förvaltningsrätt. Då försökte vi rikta in oss speciellt på de vanliga missuppfattningarna och de vanligaste problemen som studenterna har när de ska läsa in kursen. Och så försökte vi baka in dem i det här scenariot som vi ritade upp, så att vi började väldigt, väldigt analogt. Ja, hur tänker du att det här exemplifierar akademiskt lärarskap och framförallt den här första dimensionen om ämnesexpert och guide? Jag tänker att det är ett utmärkt exempel egentligen på hur man på ett så här systematiskt och reflekterande sätt försöker att hitta vägar in i att möta studenterna där de står kunskapsmässigt. Och att man genom att reflektera över hur ämnet kan undervisas om och liksom sekvenseras och struktureras på ett sätt så att man också överbryggar de här svårigheterna som studenterna kanske kan uppleva när att det handlar om att försöka förstå olika resonemang och relatera till varandra. Eller ett sånt här case till exempel. Så att det här är ett exempel just på den typen av systematisk reflektion som en ämnesexpert och guide med medvetna syftet att försöka ge studenterna tillgång till olika sätt att tänka och praktisera inom ämnet kan ägna sig åt. Så att det tycker jag är en intressant beskrivning också som vi hör av hur det här arbetet också börjar väldigt analogt. Och det är liksom ett pusslande där man verkligen måste tänka steg för steg i relation till vad som är möjligt inom ämnet. Och vad som är möjligt också för studenterna att ta till sig. Ja, nu utvecklade de ju här virtuella case som ett sätt att stödja studenternas lärande. Men man kan ju också fundera över värdet av att faktiskt identifiera de här noderna som hon pratar om. Att hitta var är det som studenter tenderar att gå fel i sitt resonerande eller i sin logik så att säga. Var är det som är de här knäckpunkterna där vi måste rikta särskilt mycket ansträngning för att både göra studenterna medvetna på var det kan bli missuppfattningar men också att guida dem så att de kommer rätt. Och där krävs ju den här ämneskunskapen för att kunna vara den guiden. Och just också att ämneskunskaper är helt centrala för att kanske kunna identifiera de här svårigheterna eller problemen som studenterna kan ställas inför. Men också då det som man brukar kalla som pedagogisk innehållskunskap. Att man kan tänka kreativt kring hur jag kan undervisa i ämnet för att kunna ge studenterna tillgång till de här olika sätten då att tänka och praktisera. Vi ska gå vidare på den andra dimensionen här. Och då är det att vara förebild och mentor. Och det handlar ju om att vara förebild och mentor både i relation till studenter men också i relation till kollegor. Att vara förberedd och tydlig och tänka på hur man ter sig så att säga också i sin lärarroll. Att man är tydlig när man kommunicerar syfte och mål med både enskilda lektioner eller föreläsningar eller seminarier eller laborationer. Och naturligtvis med hela kursen. Och sen att arbeta medvetet med frågor som värderingar och beteende och etik. Har du någon särskilt som du tänker på i relation till det? Nej, men jag tänker att det är ju en aspekt av det här med att vara professionell lärare i högskolan. Att det handlar om att vi som lärare i någon mening befinner oss i en position där allt vi gör och allt vi säger och det sätt på vilket vi säger det kan på något sätt bedömas och värderas men också ses som ett förebildligt sätt att vara också när vi agerar som mentorer. Så att lite det här med att försöka aktualisera och vara medveten om att jag i rollen som lärare har den rollen som att vara förebild och mentor. Även om jag kanske inte själv alltid väljer att jag kanske inte vill vara mentor eller vill vara förebild. Men jag kan få den funktionen. Och det här kan naturligtvis också vara någonting jag kan använda i pedagogiskt utvecklingssyfte. Därför att det handlar också om att försöka kanske sprida goda exempel eller illustrera olika sätt att tänka som kan vara funktionella och fruktbara för att studenter ska lära sig mer.
Och jag tänker nu, för att gå tillbaka till det här med de olika nivåerna, så kan man ju säga att på en grundläggande nivå så är man ganska så fokuserad på kanske sig själv och sina studenter. Men när man kommer till högre nivåer i akademiskt lärarskap så börjar man se sig själv i relation till kollegor och kanske både lokalt på lärosätet och nationellt och internationellt. Och därmed också börja sprida sina kunskaper vidare. Så med det så ska vi gå vidare in på nästa dimension som handlar om att vara studentcentrerad. Som handlar om att sätta studenters perspektiv och behov i centrum. Och det kan man göra på flera olika sätt. Man kan göra det genom att man bygger vidare på studenters intressen. Man skapar ett inkluderande, öppet och tryggt klimat. Och man aktiverar studenterna att bearbeta innehållet. Och naturligtvis om man tänker då på den här mer lokala och grundläggande nivån, så blir det mycket fokus på vad som händer i klassrummet. Men för att man ska ta sig upp till högre nivåer i det här så handlar det ju också om att man kanske systematiskt undersöker vad är det som händer när jag agerar på olika sätt eller skapar olika slags lärsituationer för mina studenter. Och kan jag dokumentera det och kan jag ta reda på liksom vad som fungerar bättre och sämre och dela det med mina kollegor. Precis, och just genom de kollegiala samtalen som vi kan föra då inom ett ämne men också potentiellt sett mellan olika discipliner där vi kan få värdefulla erfarenheter av hur jag kan tänka kring utveckling av kanske undervisningsformer som stimulerar till ett mer studentcentrerat lärande då. Och idén om studentcentrering handlar ju verkligen om att försöka få studenterna att bearbeta innehållet. Att få studenterna att jobba hårt för att kunna nå förståelse på olika sätt då. Och där återigen handlar det om den här reflektionen som jag som lärare kan ägna mig åt. Men då har jag ju hjälp av att jag kanske kan relatera mig till det andra har gjort och hur man tänker vidare om undervisning i ämnet då. Vi ska gå vidare då till nästa dimension som handlar om att vara examinator. Och vi har skrivit att den här dimensionen innebär att man antar ett professionellt förhållningssätt till examination och utvärdering. Och det kan man göra då genom att synliggöra studenternas progression, alltså hur de går vidare i sitt lärande genom att ge återkoppling. Genom att bedöma studenters lärande i relation till lärandemålen, och det är ju någonting som inom konstruktiv länkning är någonting som vi eftersträvar alltid. Men att göra det på ett medvetet och synligt sätt och att ge studenterna tillfälle att öva de färdigheter som examineras. Och här har vi nu ytterligare ett exempel på hur en lärare, Lotta Stern, som är professor vid sociologiska institutionen, har jobbat med något som heter growth mindset i en statistikkurs. För min egen del så försöker jag att använda den här typen av insikt om att hur man, bland annat så liksom hur man ger feedback handlar det väldigt mycket om. Och det där tror jag liksom det är lite personligt hur man gör, huruvida man säger till folk att de är duktiga när de har klarat av uppgifter eller om man istället uttrycker det som att det här var bra jobbat, snyggt liksom. Så sådana enkla grejer, att man liksom i seminariesammanhang försöker att ge den typen av liksom, feedbacks som stöttar en idé om att liksom man klarar saker om man jobbar på dem. Snarare än att liksom säga att det där kom ju som en gåva från ovan. Liksom, vad duktig, du är ju en sån som har lätt för det här. Liksom. Så lite sådana grejer mera liksom. Vi hör ju här hur Lotta reflekterar under tiden hon pratar om vad det var hon lärde sig från det här projektet, om hur man kan ge återkoppling på olika sätt till studenter. Vad tänker du om det som hon säger? Jo, nej men precis, jag tror det är en väldigt viktig poäng det här med att hur vi ger studenter återkoppling påverkar också deras sätt att arbeta framöver.
Och kan man uppmuntra ett förhållningssätt i studier som innebär att studenterna liksom aktivt bearbetar, försöker att jobba hårt, jobba lite till och anstränger sig och får utdelning i form av ett ökat intresse och en ökad förståelse, ja då är mycket vunnet i det. Så att jag tror att det är en viktig distinktion här som Lotta tar upp också, som har att göra med att det är inte bara så att man är duktig eller man är bra, utan det är så att man kan bli duktig, eller snarare att man kan jobba hårt och få den här ökade förståelsen genom sitt sätt att förhålla sig till sina studier. Och kan vi lyfta det i undervisningssammanhang, ja då finns det en pedagogisk poäng i det också, därför att då kan vi liksom stimulera till den typen av lärande som vi gärna ser att studenterna ägnar sig åt. Ja, och det som jag tänker också är att det som exemplifierar det akademiska förhållningssättet här till då examination och återkoppling, eller specifikt återkoppling i det här fallet, det är ju just att reflektera över att det vi gör som lärare när vi återkopplar, vi gör det på ett medvetet sätt. Det är där i professionalismen ligger, att vi inte bara gör saker på rutin utan att reflektera över det, utan att vi faktiskt tar tillfället i akt och undersöker till och med om det fungerar bättre på ett eller annat sätt i relation till studenterna. Precis. Vi ska gå vidare nu till nästa dimension som är kursutvecklare. Och en kursutvecklare bidrar ju till att skapa och utveckla kurser, och det kan man göra på flera olika sätt genom att naturligtvis designa olika läraktiviteter och examination i relation till kursens lärandemål, och genom att kontinuerligt utvärdera och utveckla de kurser och program som man är involverad i och identifiera områden som kan utveckla de här kurserna och programmen. Och vi har ytterligare ett exempel här från lärarkonferensens presentationer där Kirsty Dunnett som jobbar på Fysikum har varit involverad i ett projekt där de har utvecklat laborationer. Yeah, so we started with just the first lab that they do at the beginning of first term, well, middle of first term. To see how see how this structure will work, and to not create a lot of stuff that could be very unpalatable for students, and that went okay. That we've had to do some changes and sort of some adjustments, but the basic structure is holding, and that's now going to be implemented into all the rest of the labs, which has actually already been drafted. Vad tänker du om det här? Men det här är ju också då ett exempel på ett akademiskt lärarskap, en pågående reflektion i ljuset utav kursutvecklingsrollen som en lärare har. Att kunna fundera över hur kan vi sekvensera innehållet i laborationer till exempel på ett sätt så att studenterna också blir intresserade av det här, där man vet kanske på basis av en analys av vad som har fungerat tidigare eller vad som har fungerat mindre bra, kan ge studenterna då en struktur så att det fungerar. De här laborationerna faktiskt har avsedd verkan i form av studenters lärande. Så att jag tycker det är ett utmärkt exempel på den här pågående systematiska reflektionen som man kan ägna sig åt som kursutvecklare i det akademiska lärarskapet. Ja, just det, och jag tänker också på det här med att pröva först i mindre skala, att man prövar det på en laboration för att sen vidga det till flera om det visar sig att det fungerar bra. Och Kirsty har ju inte jobbat med det här helt själv, utan hon har ju flera kollegor runt sig där de har jobbat som ett team med detta och just valde en särskild laboration som kanske passade särskilt väl att utveckla i första hand och sen kunna gå vidare med andra laborationer. Och det här utvecklande förhållningssättet att både pröva och utvärdera, men kanske i förlängningen också börja dokumentera och sprida till flera. Även andra ämnen skulle ju kunna ha nytta av det här, och det är ju naturligtvis att lärarkonferensen är ju en möjlig arena för ett sådant delande. Då kommer vi in på den här nästa dimension som handlar då om reflekterande praktik. Som handlar om just det här systematiska
egna reflektionen över lärarskapet, över sin roll som lärare, över vilket utfall olika faktorer i undervisningen får, och att ha också en tydlig plan för den egna utvecklingen. Hur kan jag bli bättre som lärare? Och vill du säga någonting kring det? Ja, jag tänker att det har ju att göra med just att om jag i min roll som lärare i högskolan också ser den rollen som det här är en viktig del av min profession, att vara lärare i högskolan, då måste jag också vara mån om att jag utvecklar mig själv i relation till den roll som jag har och ser olika vägar för den utvecklingen. Och det här med att vara reflekterande i den egna lärargärningen, ja, det är ju en hjälp för mig, för att jag kan ju komma på nya sätt att förhålla mig till undervisning till exempel, och när jag diskuterar med kollegor. Men att jag också ser det som en del av mitt arbete. Det här är en del av min profession. Det är ingenting jag gör vid sidan av, utan det här är i allra högsta grad en del av den akademiska verksamhet som vi ägnar oss åt. Därav liksom ett akademiskt lärarskap då. Ja, och jag tänker också att här kan man igen tänka på de här olika nivåerna. Att på en nivå så kan jag ägna min reflektion väldigt mycket åt mig själv och mitt eget. Men för att gå vidare i den utvecklingen så behöver man också börja fundera över vilket sammanhang är jag i? Hur påverkar jag min omvärld? Och hur samarbetar jag med kollegor? Hur kan vi tillsammans skapa en reflekterande miljö där det också finns utrymme för prövande, utrymme för att ibland misslyckas men lära av sina misstag. Att det finns möjlighet att reflektera tillsammans över det som kan utvecklas eller förändras på ett sätt i en riktning som man gemensamt finner att man vill gå i. Precis. Då kommer vi till den dimension som heter pedagogisk ledare. Och det här är ett område som verkligen ligger mig varmt om hjärtat och handlar om att driva pedagogiskt utvecklingsarbete eller förändringsarbete. Och det är ju ofta personer som sitter i en position där de kanske har ett formellt ansvar för en kurs eller ett helt program, eller till och med för all utbildningsverksamhet vid institutionen, som kanske studierektor eller någonting sånt. Och att man faktiskt tar initiativ till att driva pedagogiska utvecklingsarbeten, och då är det inte bara i relation till studenter utan också i relation till kollegor. Hur kan man till exempel förändra den utbildningskultur som finns vid institutionen, eller det sätt som man ger återkoppling, eller hur man är kollegial i sitt lärarskap. Och så att man faktiskt bidrar till att utveckla en positiv lärandekultur också inom institutionen eller till slut inom hela universitetet. Och där hoppas ju jag att den här kuben ska kunna bidra till Stockholms universitets utveckling av kulturen. Så att det här ledarskapet handlar ju inte bara om att vara en formell ledare, utan det handlar också om att ta ett ledarskap. Och det kan ju egentligen alla göra. Alltså du kan ju påbörja en diskussion i lunchrummet där du börjar dela frågor kring undervisning. Istället för att prata om vad som står i tidningen eller om din forskning, som ju inte nödvändigtvis måste vara separerad från utbildningen, men kanske snarare se hur kan de här bitarna pusslas ihop på ett bra sätt. Precis. Så kommer vi till den sista dimensionen som lustigt nog heter just akademiskt lärarskap. Och då så ska vi veckla upp den där. Så. Det handlar ju om att bidra till spridning och kollegial utveckling. Vad tänker du? Vad menar vi med att det här är en dimension som heter akademiskt lärarskap? Jag tänker att det här är ju lite att befästa i någon mening den idén om akademiskt lärarskap som det här systematiska förhållningssättet. Men där vi också på något sätt tar hänsyn till att det handlar om att gå utöver vår individuella praktik och på något sätt relatera oss till en större värld som är en akademi i det här fallet, där det finns en mängd olika disciplinära sätt
och tänka och verka som liksom konstituerar hela vår akademiska verksamhet. Och genom att bidra till den genom kollegiala samtal, men också genom att institutionellt bygga upp en infrastruktur för den här typen av professionella dialoger kring hur vi kan arbeta med pedagogisk utveckling. Ja, då bidrar vi också till att stärka det akademiska lärarskapet som är liksom grunden för den undervisningsverksamhet som vi bedriver. Så att det är ju just för att befästa den idén om akademiskt lärarskap som involverande alla de här aspekterna som vi nu har diskuterat, där olika roller kommer in och där vi kan liksom fokusera på olika delar i ett skede utav vår egen pedagogiska utveckling till exempel. Och i andra sammanhang så kanske vi ägnar oss ännu mer åt att kollegialt relatera oss till andra ämnen och försöka komma underfund med hur vi kan utveckla hela utbildningsmiljöer eller så. Så att just det där med att ha den här pågående diskussionen igång, den professionella diskussionen kring akademiskt lärarskap. Det tror jag är. Ja, och då blir det här professionella, tänker jag också, handlar ju någonstans om att vara akademisk i sitt förhållningssätt. I varje fall det som jag lägger i det ordets bemärkelse handlar också om att vara forskningsförankrad faktiskt. I det som vi gör. Att undersöka vad finns det för forskningsbas om jag vill förändra laborationer eller ändra en statistikkurs eller en juridikkurs. Vad är det vi redan vet? Vad har folk gjort inom andra domäner? Den här virtuella case till exempel blev ju inspirerad av medicinska virtuella case. Så att man kan ju hitta andra sätt att få inspiration. Och när man då liksom fyller på i sin egen domän, att man är systematisk och kanske till och med publicerar det som man har utvecklat. Därför att det kan ju faktiskt inspirera andra. Precis. Så det är väl det som är liksom helheten av det här med det akademiska lärarskapet. Så att nu tänkte jag att vi avslutar den här delen. Och ska säga att vi har alltså pratat om det akademiska lärarskapets 8 dimensioner och visat på exempel vad de olika dimensionerna innebär och hur man kan utvecklas i sitt akademiska lärarskapet genom de här olika nivåerna från grundläggande till hög och utmärkt akademiskt lärarskap. Så vi hoppas att det ska bidra till inspiration och utveckling hos universitetslärare och personer involverade i undervisning vid högre utbildning i Stockholms universitet och Sverige. Tack Max för att du kom. Tackar.